Välkommen till Makroveckan, programmet där vi går igenom de senaste och viktigaste makrohändelserna. Lena Fahlén, vi ska börja den här veckan där den förra slutade, nämligen med amerikanska sysselsättningssiffror. 228 000 nya jobb skapades i november. Det här var bättre än väntat, eller hur? Ja, det var bättre än väntat. Marknaden hade förväntat sig en ökning här på 195 000, så en stark siffra. Det var en ganska bredbasig uppgång i antalet jobb. Det var tillverkningsindustri, det var bygg, det var service. Så en stark siffra, vilket var bra. Vi har ju haft lite svagare siffror än förväntat när vi tittar tillbaka. Och det hänger ju mycket ihop med de här vädereffekterna som vi har sett i USA. Alltså det har varit stora stormar, så vi har inte riktigt kunnat lita på statistiken. Men nu är en första lite mer normal siffra som ser stark ut. Och går vi vidare och tittar på också hur arbetslösheten den fortsätter sjunka. Ja, den ligger väldigt lågt här nu på 4,1%. Och det är den lägsta nivå som vi har haft på 17 år här. Och dessutom då, förutom starka arbetslöshets- och sysselsättningssiffror, så fick vi också lite lägre löneökningar än väntat. Och det här är någonting som börsen gillade. Så vi fick lite nya börsrekord här igen i fredags. Börsen gillar, men kanske inte Fed då? Nej, alltså det här är ju ett mysterium att inflationen tar ju inte riktigt fart. Och det man skulle vilja se, och de flesta indikatorer tyder på, det är ju att inflationen och lönerna ska ta fart här framöver. Men än så länge ingen tydlig bekräftelse på det, i alla fall i fredagens siffror. Och vi ska se vad som händer nu i veckan. Det är fullkomligt rasar in penningpolitiska besked både från USA, det är från ECB, det är från Bank of England och det är Norges bank. Sen får vi också svensk inflation och bostadspriser. Vi kan väl börja med huvudnumret, nämligen Fed-beskedet då. Vad är förväntningarna där? Det är väl helt klart nästan att det blir en räntehöjning, eller hur? Ja, det är väl nästan klart. De flesta ekonomer och marknaden tror att det kommer bli en höjning här på 25 punkter, så det är väldigt väl inprisat också i statistiken. Det som blir spännande att se här, det är vad man gör med prognoserna. För här kommer Fed att behöva revidera upp tillväxtprognoserna. Däremot kanske ta ner sina då inflationsprognoser lite grann. Vi pratade om det här innan, att lönerna var svagare än väntat. Men även den faktiska inflationen har varit svagare än väntat. Däremot förväntas man inte göra någonting med sina ränteprognoser, utan marknaden tror att man kommer ligga kvar med en prognos på 3 höjningar även nästa år. Och QE, kan det hända någonting med det? Ja, möjligtvis att man kommenterar programmet lite grann. Fed har ju inlett sin minskning av balansräkningen, så att man tar ju ner den nu med 5 miljarder dollar per månad. Det som marknaden är intresserad av, det är ju vad man ser för slutpunkt på den här balansräkningen. Det vill säga, vad är en ny normal balansräkning? Men förmodligen för tidigt att få besked om det redan. Vi går över till nästa centralbank, ECB. Där förväntas man inte göra någonting, ser ut som här. Nej, här förväntas ingenting. Förra mötet så var det ju mycket fokus på det. Och då så sa ECB det att man minskar ner sitt QE-program från 60 till 30 miljarder euro per månad, som man kommer köpa från och med januari till och med september. Sen är ju marknaden nyfiken på vad händer därefter, men det lär vi knappast få besked om nu. Däremot så kommer vi få nya tillväxtprognoser. Och även här då så kommer centralbanken att behöva ta upp sin prognos på tillväxten här under nästa år. Även inflationen kanske behöver tas upp något då, till skillnad från Fed. Men jag tror att ECB och Draghi inte vill sända några hökiga signaler, så man kommer nog mjuka in, liksom ha ett mjukt budskap ändå och säga att vi behöver ha den här expansiva penningpolitiken för att lönerna och inflationen ska ta fart lite mer. Ett land där man faktiskt sett inflation på sista tiden, det är ju Bank of England med det försvagade pundet. Vad förväntar sig marknaden där? Det ser ut som att även där så ska räntan hålla sig kvar på samma nivå, vilket är 0,5%. Ja, man gjorde ju den här höjningen här förra gången, förra mötet då. Men den var väldigt duvig. Så man var väldigt noga i sin kommunikation med att säga att vi höjer nu, men sen så kommer vi avvakta. Och att man höjde, det hängde ihop med att inflationen är ganska hög. Den ligger runt 3%. Man tar nog också bort den här krissänkningen som man gjorde efter Brexit. Men vi väntar oss inte att man kommer att höja i någon snabb takt här framöver, utan tvärtom. Vi tror till och med att det kommer gå lite långsammare än vad marknaden prissätter här. Och det hänger ihop med att Brexit-förhandlingarna förväntas gå fortsatt trögt. Även om man nu har avslutat den här fas 1 som handlar om skilsmässan, så ska man nu gå in i fas 2 som handlar om den nya handelsrelationen. Och det kan nog bli stökigt och påverka ekonomin neråt.
Och sen sist men inte minst, eller jo, kanske minst förresten, Norges Bank och vad marknaden förväntar sig av det. Ja, även Norges Bank då besked, och inte heller här så förväntar man sig några förändringar av penningpolitiken idag. Däremot att man kanske tar upp sin bana över framtida räntehöjningar och tidigare lägger dem lite grann. Och det hänger ihop med att oljepriset har varit lite högre, kronan har varit lite svagare och företagen i Norge i den här regionala nätverksundersökningen som Norges Bank gör uttrycker lite starkare optimism och tillväxten ser lite bättre ut. Så förmodligen så tar man upp räntebanan lite, vilket kan innebära då lite starkare eller lite högre korträntor och eventuellt lite starkare krona. Och som sagt, svensk inflation får vi. Och ja, det är lite blandade prognoser här. Här ser vi Handelsbankens prognos, Riksbankens prognos. Du får gärna berätta också vad konsensus är. Ja, vi förväntar oss att inflationen då i månadstakt här kommer att stiga med 0,1%. Och det innebär en årstakt på 1,9%. Och det ser ju lite skillnad ut här mot Riksbanken. Det ser ju som en ganska stor skillnad. Men det är ingen stor dramatik i det här, utan det är energipriserna som har stökat till. Det har varit lite högre än vad Riksbanken har räknat med. Så skulle vi rensa på det, för det så ligger vår prognos i linje med Riksbankens prognos. Och tittar man på marknadens prognos så ligger den på att inflationen ska öka något mer än vad vi tror, 0,2% i månadstakt. Och fortfarande under 2%-gränsen med andra ord. Ja, och den här bubblan vi hade här uppe, det var nog... Oj, nu råkades jag röra. Vi går vidare. Kan jag bara kommentera att den här pluppen upp vi såg, det var de här paketresorna. Så det var egentligen de flesta trodde att det här skulle falla tillbaka. Det var mätningseffekter helt enkelt. Och här då? Den underliggande inflationen och resursutnyttjande som är ett mått som Riksbanken har. Kan vi berätta vad det är för typ av mått? Ja, det grundar sig på enkätdata och arbetsmarknadsdata där man tittar på hur ansträngt är det i ekonomin. Det vill säga hur mycket lediga resurser finns det kvar. Och när den här är på en hög nivå så finns det inte så mycket lediga resurser. Det vill säga det börjar bli svårt att hitta rätt kompetens på arbetsmarknaden. Det börjar bli svårt att ha lediga resurser i fabriken. Och det här är normalt någonting som brukar leda till högre inflation. Och vi ser också, det ser det här blå fältet, det är olika mått på underliggande inflation där man kanske rensar för energi eller man rensar för olika extremvärden. Och tittar man på det här intervallet då med de här 6-7 olika måtten så ser man att det är ju på väg uppåt här även om det inte är någon dramatik. Och i och med att det här RU-måttet går uppåt så här så förväntas ju det här följa efter. Så att inflationen kommer tuffa på här även om det blir försiktigt. Mm. Och sen här har vi också inflationsförväntningar med utfall. Och då ser vi att förutom då förra gången så har vi ju faktiskt fått en högre inflation än vad man har trott ganska många gånger hittills. Ja, det här har vi de här paketresorna som spökar då, där inflationen blev lite högre än förväntat. Och sen så har det då varit tvärtom här två senaste månaderna att vi har fått lite lägre inflation än förväntat. Och bland annat så är det då att det har varit lite svagare inflation i detaljhandel och kläder och skor och såna här saker. Och går vi vidare så ska vi avrunda med högaktuella bopriser. Fortsätter det neråt här? Ja, det är ju naturligtvis svårt att veta. Men om man tittar på såna mäklarstatistik så tyder det mesta på att fallet kommer fortsätta även denna månad. Och möjligen också gå ner på negativa nivåer här i årstakt. Men mäklarstatistiken är lite svårtolkad. Men det mesta tyder som sagt på ett fall. Möjligtvis med en liten stabilisering i slutet av månaden på bostadsrätter i Stockholm. Och tittar vi då på den här så ser vi prisfall från toppen och då ser vi att vi är ju nästan nere på de nivåerna som vi hade vid eurokrisen här. Ja, det här ska man säga, det här är ju bara fall vi ser här då. Från den högsta punkten vi hade som då var i år. Men så är det. Men sen ska man komma ihåg att det skillnad då från eurokrisen här 2012 och finanskrisen som vi hade här 2008-2009 så har vi i dagsläget en ganska stark omvärld. Så att det här drivs ju mer av inhemska faktorer att vi kanske har byggt lite för mycket exklusiva bostadsrätter och liknande som mer anpassning. Men det som är intressant att se att än så länge fortsätter övrigt svensk statistik att vara stark och det var ju rätt mycket fokus här på konsumentpriserna här senaste utfallet för att se om den här avmattningen på bostadsmarknaden har smittat konsumenternas humör och här såg man att konsumentförtroendet var fortsatt högt. Men vi följer naturligtvis den här utvecklingen med spänning och en viss nedgång väntas ju. Så fallet ska bli ännu djupare för att det ska påverka
övriga ekonomin? Ja, det tror jag. Och det, när man tittar tillbaka på de här fallen vi hade här så fick vi inga dramatiska effekter i svensk tillväxt. Så att det behövs något djupare fall. Och de mesta fundamentala faktorer talar i dagsläget mot ett sånt fall. Vi har låga räntor, vi har låg arbetslöshet och vi har en stark omvärldsutveckling. Makroveckan är slut för den här gången. Vi är tillbaka nästa måndag. Hej då!